Lilla som där, det som jag väntar på, de här två åtta, den här gråa åtta, men tycker jag ska komma. Det är fortfarande knallrosa. Och sån här har jag kvällssolen där nere och där du sköt, eller där jag sköt den där kronhjorten med fel vapen, eller vad jag gjorde som du sa. Nu är de zonerna borta, hörru. Andreas. Fan. En, två, 23. Fyra. Nu har han gått runt en gurgla runt mig i en halvtimme. Jag ser inte. Vet du vad det betyder? Vadå? Jag vet inte ifall Erik och Rasmus använder gurgla på samma sätt jag gör det, men... Fast nej, jag heter det tror Anton. inte jag. Nej. Jag tror jag vet vad han relaterar till i alla fall. Man kan gurgla pung, kan man göra. Är ju typ som i en trekant. Hallå? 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 Hej. Hej. Vi är mitt i en radio. Vad spelar ni? Tanter. Ja. Vill ni joina mig och min kompis Minecraft-värld? Får ni skjuta eller? Hallå, någon har glömt sin bossa precis där hon stod liksom. Nej, hörni, nu är min whisky slut så nu kan jag gå och lägga mig. Ja. Vill ni bli min kompis? Jag har inga kompisar. Tack men nej. Varför inte? Jag har inga kompisar. Ja men du hade ju nyss en kompis. Då fick jag pengar. Jag har en kompis men det var fast... Det var min bror. Spelar du The Hunter kan du bli kompis, för så kan vi spela det. Vad är det? Du spelar du nog inte det? Jag har precis skjutit på en 8 myfkoll. Jag har skjutit en 8 myfkoll. Den dog där.
Kicka inte mig, jag är mobbad i skolan. Ja, det var jag också. Det är ju sommarlov nu. Ja, men förut. Vänta, är det en tjej? Ja, det är en tjej. Ja, det är en tjej. Ja, just det. Vad var det för skummis? Ja, men alltså. Jag tänkte liksom, fan, jag måste gå och lägga mig där. Jag kan inte med det här. Jag kommer bryta ihop. Alltså, det var ju värsta jag hade hört, alltså. Var han länge med? Ja, men ja. Nej, han var inte med. Vill ni vara med mig och min kompis här på Minecraft? Ja, så länge var jag med. Sen tänkte jag, okej, det här nu. Nej. Jag har inga vänner. Så att du hade en kompis som började gråta. Eva, vad har du nu gjort? Man kan ha den som en bebis på sin arm. Okej. Jag kommer inte in i ett torte. Är det någon som har blockat mig eller? Hej då. Här har jag och Micke skjutit. Micke var bäst. Här har Micke och Mattias skjutit. Micke var bäst. Är han bäst igen nu, Micke? Tredje gången i rad, då får han inte vara med längre. Unika och Micke. Micke var bäst. Skott. Gradin was knocked out by a mule. Ja, bra. Spåra lite på den. Och sen skulle det visa sig att det är en diamond när du plockar upp den. Då, eller ja, om du nu hittar den och allting och han löpte det session. Haha, jävla muttjävel. Oh shit, jävla jätter! Hallå? Hallå, Nia. Hej. Hej, kompis. Hej. Det var ju roligt. Det ser lite... Du kan köra lite fyrhjuling. Ja, jag kör fyrhjuling nu. Hur kör man? Synd att man inte kan bada i det här spelet. Bygger. Jag pratar med dem i headset. Och över den sjön så går det en väg som krokar sig som en liten ostbåge. Nej, stopp! I slutet på den vägen så ligger ett hus. Godnatt. Nu gick det att komma in. Halloj. Ja, vad var det för jävla problem igår? Telefon. Jag har ingen aning. Nej. Nej, jag fattar inte vad som. Nej, jag vet, det är det som jag tycker är så jävla skumt alltså. Ja. Ja. Det är väl alltid något med det tekniska. Ja. Ja, de säger ju det att ingenting är felfritt så. Mm. Nej. Nej. Fast det kanske var några uppdragsfiler som inte fastnade vid lanseringen. Vad vet jag? Ja, inte mycket. Nej, men jag sa här på spelet, alltså... Nej, men du, jag pratar om spelet här nu, vad fan.
Han har rätt alltså, han har rätt i det han säger. Jag vet inte så mycket. Jag vet bara det jag själv vet. Och det är inte mycket jag vet. Vem vet? Ja, det kanske tajmar rätt, men det var jag sköt lite fel här. Det var det som var inte så mycket. Hittar Ola, kom en björn. Spring, passar. Här kommer en till. Åh, vilket jävla skott! Den där tog ju Kommer du eller? Jag har ungefär 10 stycken här, inte mer. 2, 4, 6, 8, jag ska vara mindre, 9. Ja, min fucking mora är det! Shit! Nu har jag fått 3. Picka dem på honom. Ja, en grå och en vit.